kommer från höger sidan tror jag, eller vänster. Fick du någon över? Whoop. Ingen. I've got you in my sights. Fan, håller du på med just nu? Ja, shit. Ja. Wow, shit. All right. Fan också. Steve är bakom oss. Steve är bakom oss. Eller, just det. And now we're never. Oh, job. Så du kommer här uppe nu. Han död. Va? Oh my god, alltså. Företagaren? Nej. Hoppas det blir det också. Det är det då. Det är slutet nu va? Ja, den dög också. 51 eliminations! Ah, impressive, if I do say so myself! Oh my god!